Er allihopa, det är Joel här. Nu ska jag visa er vilka glassar tycker ni är godast. Den här, 88. Den tycker jag är god. Piggelin här. Här har vi Piggelinen. Så ser ni. Sandwichen. Så ser den ut. Här har vi nobben. Här så. Här har vi nobben. Så. Så ser det ut. Ja. Så är det ju en till då som heter Päronsplitt. Ja. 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 Så vilken glass tycker ni är godast? Nogger, sandwich, figelinen, eller 88. Ja. Den godast tycker jag är nogger. Den är mycket godast. Sen kommer sandwichen. Alltså 88. Så har vi grillen. Så kommer päronsplitten sen. Ja. Så det här är mina glassar. Alla de här fyra glassarna. Ja, eller fem glassarna då. Med päronsplitten. Ja, så det här är mina favoriter. Så här ser det ut. Tack. Det ser ut. Ja. Vad säger ni? Så ser det ut. Så här är mina favoritglassar. Jag visar, den här videon visar jag mina favoritpinneglassar. Alltså glassar. Ja. Ja, så här ser det ut. Så har vi den här lådan. 20 klassiker. Fyra stycken av samma sort. Så här ser det ut. Och där är då päronsplitter. Ja, Nogger, 88, Sandwich och Piggelin. Så ser det ut. 20 klassiker är det. Ja. Ja. Så ser det ut. Ja. Så det här var mina favoritklasser. Så ser det ut. Så vilken klasser ni var. Så vi googlar slut. Ja. Så det här är min video där jag visar mina favoritglassar. Ja. Ni får det så bra. Hoppas ni tyckte om den här videon. Hoppas ni gillar den. Ja. Och kommentera och prenumerera på mig. Hejdå!